Välkommen till podden Life of SVK. och Idag så har vi en valspecial tillsammans med en mycket välmeriterad person. och Det är Jan Emanuel. Välkommen till podden. Tack så mycket. Du, det är närmast ju sig valet. Och jag känner att det är ganska viktigt att ta upp lite frågetecken kring det här valet. För det är ett ganska viktigt val, håller du med om det? Alla val är viktiga och jag tror att Ofta så säger man att det här är en av de viktigaste valen i modern historia Jag brukar vara lite skeptisk till de sägningarna men jag skulle säga att det här är ett av de viktigare valen i modern historia av flera olika anledningar. Ja, för det har ju varit lite stökigt sista mandatperioderna. Så är, är det beroende på det du säger att det är ett viktigare val eller var, vilka parametrar mäter du in då? Nej, jag väger de parametrarna som inte är förändringsbara. Alltså en skatt till exempel. Ponera att någon sänker en skatt. Då, då kan någon höja den igen. och Om någon lägger om in lite nya direktiv, direktiv till en skollagstiftning eller liknande. Så det är samma sak. Det kan vara dåligt ett par år och så kan någon komma och korrigera det. Men om man förändrar förutsättningarna för ett land genom att på olika sätt inte byta ut, eller jo faktiskt byta ut befolkningen. Mm. så påverkar det på ett sätt som inte är förändringsbart. Och det ger vi handen att migrationen är egentligen den övergripande och mest viktiga frågan som vi har haft. Och vi har aldrig varit vid en situation så som den är just nu. Vi, har, vi gör nu, vi genomgår ett experiment som man aldrig har gjort tidigare i världshistorien, om man inte går tillbaka i ja, tid kanske. Med utifrån den migration som vi har och det kan man tycka om eller man kan tycka inte. Men vi kan inte komma ifrån att det är en avgörande faktor för hur landet kommer vara framöver. Mm. För nu har det varit en, en röd grön röra får man säga så, de sista åtta åren. Ja, jag skulle väl säga mer att det har varit en marknadsliberal politik som har administrerats av en socialdemokratisk regering. Och det kan man inte bli mycket galnare än så, kan man tycka. Men, men det, är så, det, det låter ju nästan som en ironi. Så, men vad gjorde sossarna det där? Ja, men, nej, under en mandatperiod ungefär så drev vi högerpolitik. Vi drev frågor som vi har varit superarga på att högern har ens tänkt på tidigare. Mm. Och så har vi genomfört olika högerförslag som har varit så mycket höger så till och med tidigare högerregeringar inte har velat genomföra dem. Och sen så tycker vi att det här var väl inget konstigt. Nej. Det vill jag bara undersöka. att det är superkonstigt och faktiskt superdumt. Och det tycker jag inte att man ska göra igen. Nej. Så med det som utgångsläge, det, det, det har varit stökigt. Det kan vi väl vara beredda att hålla, hålla med om? Ja absolut stökigt. Vi har ju haft ett, ett, ett väldigt svagt regeringsunderlag. Ja. Det fullständiga naturliga hade ju varit att Socialdemokraterna hade gått i opposition för att liksom kraftsamla inför det här valet och kunna gå fram i det här valet med sin egna politik. Ja. Vi hade krossat. Hade vi bara gjort så, då hade det här valet varit vårt. Men nu valde vi att istället administrera andras politik och det skjuter oss verkligen inte bara i, i armen eller i benet utan rätt genom huvudet. För man, alltså, man har regerat på oppositionens budget egentligen? Krasst. Ja, så kan man säga. att För att få behålla makten så, så gick man med på det här så kallade januariöverenskommelsen. Januariöverenskommelsen var då i mångt och mycket Centern, Miljöpartiet främst men också Liberalerna hade lite ett finger med i spelet. Och sen drev man igenom främst Centern och Miljöpartiets Tossiga förslag, men med vår kraft. Det vill säga med våra ministrar, med vår regering. Och det är, så alltså tycker jag verkligen, ur ett socialdemokratiskt perspektiv näst intill oförlåtligt mm. att göra på det sättet. För det går inte. Och den enda anledningen då, man lyfte fram, men varför gjorde ni så? Liksom? Nej, det var för att alternativet var ju att släppa fram en regering där Sverigedemokraterna hade någonting att säga till om under underförstått under då att Sverigedemokraterna är så on, ondskefulla. Och man sa också att, att om, om högern med Moderaterna i spetsen skulle liksom ta över, det skulle nästan vara som en undergång för Sverige. Och så driver man igenom förslag som är mer höger än vad Moderaterna någonsin har, har vågat sig på. Då, ja. Så det, det är en ironi av, av Guds nåde. Och det är så uppenbart att man gjorde det bara, bara, bara för maktens skull. Och ja. det är en politisk skam. Ja, eh, med det som bakgrund så eh, har vi ju ett val här väldigt eh, i närtid. Det är ju bara, när det här släpps så är det en vecka kvar i, i, stort, i stort sett. Eh, så jag tänker att vi ska gå igenom lite för va, vad alla partierna står för, mm. utåt sett, mm. och sen vad en röst på ett parti egentligen ger. Bra anslag. Eh, så då tänker jag att, eh, vill du börja från höger eller vänster? Vad känns mest naturligt? Spelar ingen roll alls. Då börjar vi från höger. Då kör vi Sverigedemokraterna. Vad tycker, i stora drag nu, är väldigt förenklat, för någon som har noll koll på man politik? man börjar med att bara vara en så här irriterande besserwisser. Ja, kör. Tack. Jag tycker inte att, om man börjar ifrån höger så är det faktiskt fel att börja med Sverigedemokraterna. Sverigedemokraterna är ganska svårdefinierbara utifrån höger-vänsterperspektiv. Jag skulle ja. säga att särskilt utifrån deras utspel om, om a-kassan och även arbetsrätten och liknande så har de tagit sig ganska långt till, till vänster i många frågor. Och sen så är de ju traditionellt, vad ska man säga, konservativa i andra frågor. Ja. Så, men som sagt, att sätta dem längst till höger är långt ifrån rätt, eller snarare ganska mycket fel. Ja, för, för det där, jag har tittat på, jag har ju snott det här rakt av från eh... Eh, Stormedia i stort mm. sett. Eh, och de placerar dem ju alltid längst högerut. Mm. Det finns ingenting underliggande i det. Inte. Nej, nej, absolut inte. Eh, men eh, vart skulle du vilja placera dem i, i, på skalan då? Blir det mellan Liberalerna och eh, Moderaterna? KD? Nej, jag skulle säga... Moderaterna är ju det klassiska eh, högerpartiet som av tradition ska stå längst eh, till höger. Det är också fel, för att de som har den, den mest radikala högerpolitiken, det är Centerpartiet. De är marknadsliberaler på ett nästan, ja, i mångt och mycket ett nyliberalt sätt. Så det skulle jag säga, det är, det är, ett, det är lite av ett extremt parti utifrån just högerperspektivet. Så centen är, är klart längst till höger om man ser till eh, reell politik snarare än eh, klassiskt ideologiskt. Ja. Så vi målar om hela ja, den politiska kartan här? Newsflash! Ska man nu vara krass och göra det ut, utefter hur den reella politiken ser ut så är det så. Aha. Sen så, Moderaterna är ju ett klassiskt konservativt parti. Men den politiken som de lyfter fram och det som de faktiskt går till val på är ju i mångt och mycket, visst de har lite, lite skattelättnader men det är ju långt ifrån de skattelättnader som, som Socialdemokraterna i, tillsammans med andra partier har genomfört tidigare. Så nej men de är konservativa och absolut ett parti till, till, till höger. Men de är också förutsägbara och, och i mångt och mycket arbetarvänliga. Så ja. de har närmat sig Socialdemokraterna på ett ganska radikalt sätt. Här kommer jag hit och, och tror att jag vet hur den politiska kartan är och nu bara kastas allting runt. Det här är skitintressant, Janne. Tack. <laughs> Okej, okay, eh, vi går vidare. Liberalerna? Liberalerna, även om de är otroligt svåra att sätta fingret på utifrån vad vill ni egentligen i politiken? Alltså mm. vad är eran liberalism? Vad står den för och vad, och vad vill ni? Så har vi några frågor där man kan vara ganska trygga med dem. Och där har ju Johan Persson gjort det bra tycker jag. Johan är duktig. Och han har gått tillbaka och lyft fram skolan som den viktigaste frågan. Alltså det är där det börjar. Alltså med, med en trygg skolgång så får du förutsättningarna för ett mycket, mycket bättre och tryggare liv. Jag tycker folk har varit lite taskiga på, på Johan och liksom låtit, lå, låtit honom framstå som att han inte är, är trygg. Mm. Problemet för Johan det är ju att han har ett parti. Eh, och partigängarna i Folkpartiet är de mest illojala eh, medlemmarna ett parti kan ha. De, varenda konflikt de har det ska de ju köra på, på öppen ridå och de är, älskar att hugga kniven i, i, sina, i sina ledare. Så Johan har ju det mest otacksamma uppdraget att försöka leda detta sargade som det var en, någon som taskigt kallade det för självmordssekt. Men det kanske är, är att ta i. Men att, att leda denna skara av människor som tycker väldigt olika då, kan man säga. Mm. Va, Johan, jag tycker han levererar ett väldigt... Jag har, inte, jag har sett lite det partiledardebatter och Jag tycker han ger ett väldigt städat intryck. Jag... jag jag tycker han har gjort det jävligt bra men han har fått oförtjänt mycket skit. Och, och mm. faktiskt inom sitt egna parti många gånger. Jag hade, hade de bara haft förmågan att, eh, när de böt ut Nyamko, ja. om de då hade kastat ut hela partiledningen och låtit Johan bygga sitt eget lag, då tror jag det hade blivit riktigt bra. Då hade mm. siffrorna fortsatt gå uppåt. Han är, han är trygg också när det kommer till lag och ordning. Och jag är ganska övertygad om att Johan har en ganska sund syn även när det kommer till migrationen men där han tvingas av partiet gå ett gäng galenpannor till, till mötes. Han måste hålla partilinjen i det. Ja, precis. Eh, om vi fortsätter. Ja, Sverigedemokraterna var ju inte riktigt, den var ju svår att placera, Men vi tar dem lite kort nu då. Ja, jag skulle säga att de har ju gått. Eh, de placerar sig ju ganska. Det blir ju. Gör man lite frågor åt höger och lite åt vänster så då tangerar man att landa landar någonstans i mitten. Man börjar det i alla fall. Ja och det, det tycker jag att... Jag säger så här, om, om, om Jimmie har ju samma problem som Johan Persson i mångt och mycket. Sverigedemokraterna i riksdagen har numera, jag ska inte säga tidigare men om man ser till, till nuet, de har liksom skickliga tjänstemän, de har fått in anställda som är duktiga och de har också ett helt gäng med riksdagsledamöter eh, på ledande positioner som är alltså, bra politiker. De, är, de har blivit duktiga på det de gör. Liksom. Men, sen om man går utanför Stockholm, och man hamnar, man tittar på lite fullmäktige runt om, så är det ju mycket och många påsar med tokstollar som inte alls går att hålla i. Det är ju Sverigedemokraternas absoluta svaghet. Det är ju mm. att ju Nya partier har ju tendenser att dra till sig tokstollar. Det har man sett av, av, av historiska... Ja, det ser man ju hur det blev för Nydemokrati, för Junelistan, för, för Piratpartiet och så vidare. Letade man stollar så gå och titta på dem liksom. Ja. Men, som hölls ihop av, av några stycken skickliga och ofta ganska kloka personer. Mm. Och så är det också för Jimmy. Deras eh, huvudspår är ju eh, migrationen. Där de har varit eh, kritiska och det mest kritiska partiet till just den invandring som vi har haft till Sverige under lång tid. Det som har hänt, är ju att man, precis som det var för Nydemokrati faktiskt. Ny när de var inne, de la fram ett, många olika förslag och alla skrek ju rakt ut. Oj oj oj, det här var ju fruktansvärda förslag. Och sen så drev de andra partierna igenom samtliga av de huvudförslag som Nydemokrati Demokrati hade på den tiden. Alltså det, så som de de var lite före sin tid? De var faktiskt. lite före sin tid skulle man kunna säga. Och Det, var, det, det, är, nästan, det är lite komiskt att se som sagt, hur de andra partierna sen man, mangrant och till fulländelse genomförde deras eh, politiska förslag. Tittar man på Sverigedemokraterna så är det ungefär likadant. Att av Många av de frågorna som Sverigedemokraterna har lyft fram och som har blivit sågade som såklart rasistiska, främlingsfientliga och i de sämsta av dagar också av människor som smutsar begreppet nazism. Och på ett sätt, alltså smutsigt, Smutsigare kan det inte bli, men däremot så smutsar man sig själv när man blandar in begreppet nazism i, i svensk politik. för att det är liksom... Vad har man sen att komma med? Så det har att... även varit liksom att man har kallat dem för nazister för grund av de här förslagen. Jag såg att du var ute lite på, idag, på sociala medier, på Instagram och just tog upp den där, att man faktiskt förringar kanske en av de värsta folkmorden eh, som, har, som har begåtts. Med sex miljoner, blev det väl? Eller bara ännu mer? Ja, men det... Med judar som... Precis. Förintades liksom. Ja, och sen absolut. jämför man det med det att Sverigedemokraterna ska sitta i en svensk eh, riksdag. Ja, och jag tror att man gör alla en otjänst. Det är ovärdigt en svensk politiker att eh, göra de jämförelserna. Det är också, det är så, det är så fult för alla som på riktigt har, har, genom att de har haft en släkting eller på annat sätt drabbats av den här Fruktansvärt. Alltså, det går liksom inte komma på något sätt. Det, det är det värsta som finns. Nazism, det är så okej, okay, det blir inte värre. Och om man slänger sig med det begreppet när någonting närmar sig på riktigt. Vilka ord har du kvar? Ja. Det gör bara inte så. Men tillbaka till eh, Sverigedemokraterna och deras positionering i, i svensk politik. Så eh, nu upprepas det här med Ny Demokrati. Att nu, har de andra partierna närmat sig Sverigedemokraterna på ett ganska radikalt sätt? Ja. Och övertar mycket av deras argumentation och deras språk. Men samtidigt så, så, så ska man liksom påskina den här distansen och att ni är onda men vi är goda. Men de anledning anledningarna till att vi har sagt att ni är onda genom er argumentation, den har vi tagit över. Det ja. blir lite märkligt. Så... Det Ser känns ju det. som att man inte har delat samma verklighetsbild. Det är ju det som alltså.. Att, att ett problem måste ju liksom.. Man måste få en samsyn kring vad som är ett problem för att man ska kunna hitta lösningar på mm. problemet. Ja och problemen är, är ju så här. Det, det, det är att.. Tillbaka till tokstollarna. Ja. Eh, argumentationen som Sverigedemokrater har haft. Den funkar ju inte längre. I och med att de andra partierna har ju tagit över den. Ja. Och vad gör de då? Jo! Då ökar de, de, deras anslag och tonfall går upp. Och då blir det såna här ganska osmakliga sägningar. Som till exempel när, när någon, också i ledande ställning, skriver att eh, om det här tåget som Sverigedemokraterna har eh, klistrat upp och gjort Sverigedemokratiska loggor och sådär. Så står det, här är återvandringståget eh, nästa stopp eh, Kabul. Eh, Okej. Okay. Jag förstår vad du menar. Jag förstår att du försöker få till det, men gör inte så. För att du, det gör dig själv en otjänst. Alltså det här, du förstör på för det, för det politiska klimatet. Det var inte roligt. Det var osmakligt. Och Sjukt så, kontraproduktivt. Och, och sen så får, sen får ju Jimmy då i det här fallet återigen so, so, sopa för sina ganska inkompetenta medarbetare. Ja. Och det är ju, så, så kan det ju vara. Men det är ju också så att det, man är ju ansvarig för de personerna som man har i, i, i sitt parti. Ja. Och i det här fallet gick det ju inte bara att säga att det var en stol ute på landsbygden. Utan det var en, en, en gängar högt upp eh, i leden. Ja, och det är ju de kontraproduktiva och ganska osmarta grejerna. det finns Att Tonläget höjs på ett sätt som, som inte gagnar debatten. Ja. Men ja, Sverigedemokraterna hyfsat i mitten numera skulle jag säga. Mm. Och sen eh, näst på tur, Centern blir det väl där? Centern, det var ju de jag placerade längst ut ja, det, eh, till, de till höger. Men jag tar gärna upp dem för att ja. det här är en av de mest tragiska förflyttningarna inom svensk politik. Centern har en lång och eh, stolt historia. Centern är en gammal folkrörelse. Centern, det var ju lantbrukarnas... Och lantbrukarna var ju liksom en stomme, ryggrad i Sverige vid sidan av arbetarklassen. De var ett riktigt stort parti, alltså tidigt. Ja, Centern har varit jättestora. Ja. Alltså det har varit ett regeringsdugligt eh, parti. För var som, det inte till och med att de hade majoritet i början av 1900-talet? Ja, och de, och de har ju också, när jag jobbade aktivt, när jag satt i riksdagen, då hade vi ju ett nära samarbete. Göran Persson hade ju ett, ett, när han ordagrant räddade Sveriges ekonomi. Mm. Då gjorde man det tillsammans med ett ansvarstagande, ansvarstagande Centerparti. Sen så, jag försöker ofta undvika att äh, lägga skulden enskilt på en person. För att så är det ju väldigt sällan. Men håll i er. Men på ner, alltså, låt säga så här. När Annie Lööf tog över Centerpartiet så hände väldigt mycket saker. Ja. Och går man tillbaka till Annie Lööfs egna politiska föredömen Margaret Thatcher, hennes... Annie Lööfs egna, utifrån vad hon har berättat själv. Alltså Extremt nyliberala tankar och viljan till hur, hur ett, ett samhälle ska se ut och vilka hon på så sätt har företrätt. Så det var ju då man började prata om Stureplanscentern. Och det de tog verkligen över partiet och har då tagit ifrån att vara en stolt folkrörelse med rötterna långt ner ute i, på landsbygden som verkligen kämpade för en levande landsbygd till att bli ett parti för Mer eller mindre nyliberaler inne i centrala Stockholm. En tragisk resa. Och som sagt, ett av de partierna som står allra längst ifrån den klassiska socialdemokratin. Ja. Vi fortsätter. Vilka vill du ta den? Sen är det Socialdemokraterna va? Ditt parti? Ja, det är mitt parti. Socialdemokraterna har ju samma... På samma sätt som Centern, fast än längre och, och utifrån mitt eget perspektiv. Och här ska man veta att här är jag ju jävig så mycket som det nu bara går. Min upplevelse och historiesyn eh, ger ju vid handen att det är socialdemokratin som har byggt folkhemmet. Mm. Jag tycker också att det... Att jag törs säga det och påstå att det är, är så. Den välfärden som, som finns i Sverige den här ju ifrån de, eh, politiska, den politiska historien som, som eh, är socialdemokrati. Jag skulle säga att, att vi har utvecklats mer eller mindre fram till Göran Persson. Göran Persson är, är ju en av mina förebilder inom, inom svensk politik. Mycket för det han gjorde för svensk ekonomi men också för den här en, en ideolog parallellt som han eh, hela tiden såg till vad som behövde göras i nuet. Jag, jag gillar ju begreppet konservativ vänster, alltså där man faktiskt bevarar det som har fungerat. Men man inser att ska du kunna bevara det som har varit så kan du inte, kan du inte bevara det med gamla tiders lagar och förordningar. Du måste anpassa till den nya tiden och det mm. tyckte jag Göran Persson gjorde bra. Den väg som socialdemokratin har tagit de sista eller åren efter Göran skulle jag säga har ju gått åt alla andra håll än just emot den socialdemokratiska kärnan. Vi har ju blivit någonting annat. Socialdemokratin, i, i, I tiden när alla partier slåss om att vara socialdemokrater så gör alla det förutom just Socialdemokraterna. Vi har sprungit iväg och försökt hitta nya väljargrupper där vi liksom distanserat oss ifrån den, den strävsamma arbetarklassen. Och, och när jag säger arbetarklass, det är ju också självklart småföretagare. Mm. Det, det, det är också självklart människor som... Liksom folk generellt som faktiskt går och duschar innan jobbet, och det finns ju fortfarande, istället, eller duschar efter jobbet istället för innan. Mm. Den vanliga strävsamma människan. Och hittat nya väljargrupper. Tillsammans då med Centerpartiet och, och Miljöpartiet. Man letar sig svettig efter att hitta minoriteter som är det här är det nya liksom. Och Man känner inte igen sig. Socialdemokraterna har i mångt och mycket slutat vara sossar. Och det är, min, det är en stor sorg för mig som, som socialdemokrat. För du, du har ju beskrivit dig själv som en betongsosse. Ja, jag Var... är... Kan du reda ut det begreppet väldigt kort? Så vi fattar. Mm. Betong, det, är ju, det består. Alltså när det blåser, det regnar och det kan vara orkan. Betongen står kvar. Mm. Du vet var du har din socialdemokrat. Du vet att här mm. finns tryggheten. Här finns regeringsdugligheten. Det här är inte som en, som en flagga på en flaggstång som går efter vinden. Mm. Utan det är, det, det är tryggt. Det är att vara en betongsosse. Det är inte speciellt kul. Det är inga snabba, det flyger inte hit eller dit. Det går inte från en extrem till en annan. Det är inte utan, populism. Alltså. Är, utan man tittar, om jag gör det här idag, hur slår det ut för mina barnbarn? Ja. Långtidsutredningar. Det går sakta men det är tryggt. Det är en Ja Nej, var, jag gillar det uttrycket. Du har sagt det några gånger men jag har aldrig hört den korrekta definitionen av vad, vad du... Men jag köper den fullt och fast. Det som är nu, ja. det är ju motsatsen till betongsossen. Det är de snabba stegens politik. Ja. Det är det som gör att vi har fått den här marknadsskolan till exempel. Det är lite såhär sockervadssose? Jag vet inte, det begreppet kan jag inte riktigt. Men, men det, det, det låter bra för sockervadden smälter ju ganska snabbt. Extremt snabbt. Det betyder att... Ta ett, ett exempel då, den, med den här marknadsskolan som vi själva nu är väldigt kritiska till. Vi kommer på att fan, vi har inte någon, någon speciell bredd när det kommer till olika pedagog, pedagogiker i skolan. Ska vi addera några så här? Det låter klokt. Vet du vad vi gör? Vi bara låter det... Bara... Vem som helst får öppna skola och så ger de dem pengar efter hur många elever de har. Det gör vi! Ska vi göra det så att det blir enklare än att öppna en kiosk? Ja, det gör vi! Och sen så blir man jätteförvånad när man går ifrån den extremen till att ingen får ha en privatskola till att alla får öppna en. Ja. Det har blivit den nya tidens politik hos Socialdemokraterna också. Och det är det, när man då går så pass långt ifrån kärnan så blir det tokigt. Och när man då kommer på att nej, men de här besluten som vi i mångt och mycket är delaktiga i själva. Då blir man jättekritisk och säger det här måste vi stoppa. Mm. Och man så här, ja. Och på samma sätt så är det med migrationen. Nu, oj oj oj, titta hur det blev. Vi kan inte ha Somalitown. Nej, men hur kommer det att det har så då? Vems ansvar är det? Ja. Ja, det vill man inte gärna prata om. För att Nej, det, är ju, det är ju vårat... det är, ju, är mycket, men vi har ju fortsatt med exakt samma inslagna politik. Mm. Och det är... Inte socialdemokrati. Då fortsätter vi till vänstern. Nu är vi vänsterut. Nu är vi <laughs> Så långt det går. Vänsterut. Vänsten, jag har ju alltid gillat vänstern på olika sätt. Och det är ju risk för att folk tycker man är alldeles stollig då. Och då frågar man sig vad för det då? Jo, för att partier kan dra sig åt olika håll. Jag, har, jag vill ju att socialdemokratin ska stå stilla. Man ska veta vad vi har ossarna. Sossarna är ett vänsterparti, alltså vi, det, det, liksom, det sitter i, i ryggen. Vi har behövt Vänsterpartiet för att hålla i oss i vissa tider. Liksom. Vi behöver en, en, en vänster som säger men glöm nu inte bort att ni också är ett vänsterparti, stanna här lite grann. De är radikala, de får lägga stolja förslag. Det, är liksom, det ligger i deras natur. De ska vara lite stoliga. Ja. Man ska liksom inte ta dem fullt på allvar. De, är, de, de existerar mera för att vara en bromskloss till sossarna för att vi inte ska gå för långt till höger. Ja. Och jag har också blivit ledsen på vänster många gånger. Särskilt under Jonas Sjöstedt. För han, var, han pratade fint. Jag gillade hans tal. Och han sa mycket grejer som jag sympatiserar med i mångt och mycket. Och sen så, så sa han så här, nu vi minsann, vi står upp för det här. Och så kom sossarna här, men vi tänkte göra så här istället. Och han bara, jaha, ja men då, tycker jag, nej, men då, då slutar jag tycka så här. Och så har han bara som en vindflöjel lagat på. Och så kom Nushi Och jag tyckte hon var så cool. Första gången på alltså hur länge som helst vi har en vänsterledare som står upp. Och säger så här, vet du vad? Hit men inte längre. Sossarna bara, eller hur? Mm. skratta lite och körde på. Och hon bara, nej. Satte ner i foten. Avsatte regeringen. Svincool. jag tänkte att nu... Centern kommer dubblas. Det, här nu, det, det kanske är till och med är så att hon bygger den nya socialdemokratin när socialdemokratin har flytt ifrån sig själv. Nu sa du Centern, men du menar vänstern? Ja, förlåt. Ja. Nu, mm. Bara för att förtydliga. Tillbaka. Ja, jag hänger med. <laughs> ja, men inte, inte lyssnarna kanske. Nej. Eh, jag trodde till och med att eh, Vänsterpartiet kunde bli de nya Socialdemokraterna. Jag... jag, jag det blev en förhoppning med Norsjö och tänkte att de kanske tar över rollen nu. Dun, dun, dun. Det kan bli ett arbetarparti. Vad hände sen? Sen? Eh, jag är så usel på att hålla mig kort. Men man måste ändå göra en liten, liten kort Köpa. historisk resumé. För x antal år sedan, eh, hyfsat många, inte alltför många. Så eh, hade Timbrohögen, de eh, var ju för fri invandring. De var jättearga på LO för att LO ställde sig i vägen för den fria invandringen. Och det var ju för att de högen har ju alltid velat ha arbetskraft i Sverige som inte kostar någonting. Som de sen kan konkurrera ut den vanliga svenska, arbeta, den svenska arbetskraften med. Så att de liksom slår ut kollektivavtalen, krossar LO men också krossar den svenska välfärden. Högerns ideologiska övertygelse och vilja har ju varit att få bort den svenska välfärden så att marknaden får styra. Mindre stat, mindre skatt, mindre kontroll och mer, mer att låta marknaden, alltså den som pröjs mest, och så slänger man ut så, okej, okay, vem vill jobba åt mig? Ja, jag då. Ja, men, och så, men den här killen ifrån Eritrea, han vill ju göra jobbet för 30 spänn. Du då? Ja, 29 då? Och så får man till det och då, blir det, då, då kan du sen köpa saker billigare när du är rik. Jättebra. Mm. Och det var, där tog man då fri invandring eller hög invandring. Det var ju vapnet mot LO, mot, äh, mot välfärden och mot det systemet, så alltså folkhemmet. Sen kommer vänstern och nu vill genomföra precis det som högen ville för länge sedan med intentionen att slå sönder folkhemmet. Man förstår inte att när Norge nu gick ut och sa vi, vi vill ha en återgå, eller vi vill ha en högre eh, takt av migration, alltså fler, högre, större invandring. Att det som händer, det är några saker. Det är att, ett, när man tar emot fler människor än vad, än vad samhället klarar av, pengarna räcker inte till, insatserna räcker inte till, så blir det mindre kvar till de som redan fanns i landet och som behövde stöd, som också behövde samhällsresurser. resurser. Ja. De som drabbas först av alla, kanske till och med innan den vanliga, den klassiska arbetarklassen. Det är de personerna som tidigare har kommit till Sverige, som bor i de här områdena, som har precis, de är nyetablerade, man har fått till dem i sitt första jobb, de börjar liksom bli trygga, de börjar integreras, kanske till och med assimileras. Mm. Och så fylls de här områdena på med nya människor hela tiden. De ges ingen chans att få komma in i, i, i Sverige. Speciellt med lite fast lane in, man får eh, lägenhetskontrakt innan de som har varit i landet i 20 år. Ja, det blir, år, det det blir en bli. extrem konkurrenssituation som, som slår ut välfärden. Det vill säga, att det är i botten och grunden en arbetarfientlig eh, politik att göra på det sättet. Och det man dessutom har gjort, det som jag tycker är... och där, ska, där har vi verkligen till samtliga partier att skylla. Det att vi har ju haft en asyllagstiftning. Det är ju för att det ska bli ordning och reda på migrationen. att Du ska leva upp till det här. Du ska liksom fly från någonting. Du ska fly någonting. för ditt liv. för att Du ska kunna komma till Sverige och vara här så pass länge tills det slutar vara krig i ditt land. Så du kan åka tillbaka och bygga upp landet. Det är liksom grund, den grundläggande tanken. Mm. Men när man sen aktivt slagit sönder... Eh, man har stiftat lagar för att kringgå lagar. Man har gjort allt vad man kan för att människor som inte har asylskäl ska få stanna i Sverige. Och det har blivit mer en kutym. Att mm. snällheten ligger i att ja, men, ju fler man släpper in, ju godare är man. Ja. Men det man gör och det man är, det är god på andra människors bekostnad. Och den godheten är inte god. Där landade nu Vänsterpartiet och det, det gör att de är helt omöjliga att rösta på. Det, mm. det, det går inte. Gör man det så... Ja, om du är arbetare och gör det. Om du som definierar dig själv som arbetarklass. Om du definierar dig själv som vänster. Så De springer verkligen högen rätt in i armarna med den politiken. Mm. Och den riktiga smutshögen skulle jag säga. Intressant eh, att få ihop liksom... För, för, om man tittar tillbaka på... Jag, som sagt, jag är född 84. När jag började jag intressera mig för politik? Vi säger runt sekelskift, sekelskiftet, där, Eller millennieskiftet. Um, om man tittar tidigare än det, på borgerligheten, så kan jag inte riktigt hålla med om de förslagen som lades. Just av den anledningen. Timbrohögern, de är väl extremt långt åt höger om man jämför med typ <kör> Moderaterna, hur de var på 80-90-talet. Ja, under 90-talet så det var, det var ju där någonstans det nyliberala slog igenom. Det var ju väldigt många ifrån Moderaterna som var just, alltså Rein, gänget när de var unga, det var ju lite av ett Ha gäng mm. För Ha var, var en svartklubb som Frihetsfronten drev i, i, i Stockholm och som just var nyliberaler rakt igenom. Liksom. Låt okay. marknaden styra, punkt. Och det var lite roligt på något sätt, för det, fann, det blev ju verkligen en, en ideologisk motpol till socialdemokratin och, och, och till vänstern. Och det var, det var nyttigt att få den utmaningen. Det ja. var tokstolliga idéer, om man nu inte verkligen vill ha en fri marknad där, man, där, där vi inte har några sociala skyddsnät. Liksom. Eh, för det är det som är det nyliberala. Ja. Den höger som sen, som sen utvecklades, som var den klassiska moderaterna, den, den här, det de kallade för bunk... Ja, någonting med bunker eller bunkerhögen mm. eller någonting sånt. De var ju åtminstone väldigt tydliga. Vad, vad, de ville, vad de ville med skatterna, hur de ville utforma samhället och, och vad som borde vara i statens regi och, och inte. Mm. Sen insåg man ju, där gjorde ju Fredrik Reinfeldt rätt. Och det är det som är så, så märkligt, hur, hur det kan rymmas så mycket knasigheter och så mycket klokhet i en och samma person. När han gick fram och, um, gjorde den här, Det nya arbetarpartiet. Uh -huh. Alltså när han pratade om arbetslinjen. Vi har ju inte, socialdemokratin är ju, det som är socialdemokratin är en arbetslinje rakt igenom. Det, yeah. det, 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 där, det är det vi är. Och han snodde det mitt framför ögonen liksom. Och han gjorde det ganska bra. Och sen så adderade han då den här fullständigt galna migrationsdelen, den som är mycket till grunden för de problemen som vi har idag. Han behövde typ 4-5 procent. Jag vill understryka att det, det, det går inte att säga så att det här är botten för alla problem. Men till de problemen som vi ser idag, som man reagerar mest på, skulle jag säga att ja, den migrationen som har varit kontrollös och som mycket härstammar ifrån Fredrik Reinfeldt, det är i grunden till mycket av de problemen som vi faktiskt ser idag. Och det måste vi våga prata om och vi måste göra någonting åt det utan att trampa på människor. Och det är, Fan vad jag har svårt att sluta prata, lyssna på den här. Ja, den här tjär, sista. Nu, nu när, när vi gick ut, när Magda gick ut och sa det här med Somalitown. Så här, så, vi kan inte ha Somalitown. Jag trodde det var typ NMR eller ASF eller något sånt där som hade gått ut och sagt det. Sen Nej, var men det Magda var, liksom. Det var Magda. Och, då kan, då, då, och Chinatown tog man också upp som ett exempel. Vi måste ju kunna ha flera tankar i huvudet samtidigt. Ett, ja. när du går in i Chinatown någonstans ute i världen. Känns det så här? Oh, så här kan man ju inte ha det. Jag skulle säga att det är ganska trivsamt med, med Chinatown. Eh, vill, och om det då finns ett, ett Somalitown, ja det kan man ju tycka om eller inte. Men Anledningen till, att de, till de, att de har uppstått, det är ju politiken bakom. Vi har nu agerat så att det har blivit förorter där det är liksom, ja, 80 procent människor med utomnordisk bakgrund, till exempel. Och så har det varit länge. Och när jag växte upp i Gottsunda, det var väl... Jag skulle inte, då kanske det var under i alla fall de första åren 50-50 svenskar Att invandrare komma med, en, med de här idén om att vi kan inte ha det som det får inte bli så här, det får inte vara som det är. Det som är nu är fel. Ett. Det är ju inte de som bor där fel. Alltså, att om, du, om du åker ifrån Somalia så finns det ett ställe där somalierna bor. De du känner, din egen, egen släkt, ditt egna språk. Det är klart att du åker dit. Jag hade gjort exakt samma sak. Bara kolla att på att svenskarna är jag, i Spanien. Ja, men så exakt. ja, Tänk dig då, ska vi nu gå in med, med staten så det här? Med att du var ha, så här får ni inte bo. Den lilla tryggheten som ni nu har, den ska vi, den ska vi paja. Liksom. Det är inte deras fel. Det är, det är ju politikens fel. Och nu lägger man upp det liksom som att så här, dumma er som har, som har flyttat på det här sättet. Liksom. Mm. Eh, och flyr det egna ansvaret. Och det är, att fly ansvar, det är också så här, inte socialdemokrati. Rätt att göra det är att när man har gjort fel, ja, då gör man någonting åt det. Punkt. Ja. Ja precis, och det blir ju, om man jämför mot svenskar i Spanien eh, mot eh, Somalitown, eh, så blir det ju ändå liksom en, en självförsörjning. Det är ju egentligen det som är det stora problemet, eller? Ja, man väljer ju att flytta. I den lilla mån man har möjligheten att välja var man ska. Ja. För det ska man komma, komma ihåg, att det är inte så att du väljer var du ska bo eller, eller så, utan du, du hamnar ju någonstans. Det är inte så att, när jag bodde i Gottsunda, jag tänkte, Lidingö har jag hört, det är ett schysst ställe, dit flyttar jag. Ja. För hade man, man har inte de förutsättningarna, man landar någonstans liksom, och sen gör man det bästa av förutsättningarna. Men om du kommer någonstans och du kan välja mellan att åka till så här, Haparanda, och vara den enda killen som, som pratar ett visst språk och, och har den kulturen som är långt ifrån din egen kultur ja. och det finns ett tryggt ställe där du känner folk. Ja, ja Den är ju inte svår. Nej, precis. Det, och Där behöver man ju ställa ett krav om att man måste ändå ta sig in i det svenska det samhället och man måste ha en aktivitet. Eller, alltså Aktivitetsgraden måste ju öka. Inom... Ja, och hade man då från början... Uh, sätt till att när du kommer till Sverige... Först och främst så måste vi sätta oss in i vad är Sverige alltså, vad, mm. vad är. Det för, vad är det för lagar och regler, men också vad är det för kultur, som du kommer till? Hur ska du agera för att anpassa dig till det samhälle som du har kommit till? Egentligen så har vi under lång lång tid, när vi, när vi pratar om integration så har vi pratat om någonting annat. Vi har pratat om anpassning. När vi pratar om, om eh, integration det är också hur, hur liksom det svenska samhället ska anpassa sig till det nya. Och det kan man ju göra i en liten, liten grad. Men annars så är det ju den som kommer till landet som ska anpassa sig till, till den rådande kulturen. Allting annat är dumt. Det, det, det funkar inte på det sättet. Liksom. Om man då hade från början sett till att det finns arbeten åt alla. Det finns möjligheter att få göra rätt, rätt för sig. Bara genom att titta ut, var du än befinner dig i Sverige, så kan du se att det finns saker som behöver göras. Koppla de pengarna du får till utbildning, till arbete. Och det så att man på en gång förstår att flyktingsmugglaren som sa till dig att kommer du bara till Sverige så får du pengar gratis, han ljög. Det var inte så. Mm. Sverige var mycket, mycket bättre än så. Vi erbjuder dig att få vara med på riktigt. Vi erbjuder dig vi genom att få bidra till det samhället som du nu är en del av. Byggt upp det på ett sånt sätt så att du kunde få känna stolthet den dagen du eventuellt erbjuds att bli medborgare. Det ska bli som i USA, det blir en procedur. Du ska verkligen säga yes, det ska vara som en... Mycket vackrare än en födelsedag. Det ska vara liksom någonting som du har kämpat för och sett fram emot för att få bli, även på pappret, en del av vi-känslan. Ja. Alla de sakerna har vi missat. I någon form av godhetens tecken. Där vi säger att nej, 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 nej. Alltså, alla kulturer får plats. Alla kulturinslag får plats. Och nej, det får de inte. Om du har en syn på att kvinnan är mindre värd. Och, och, Nej, den finns inget som helst utrymme för det i vår kultur. Det får Nej. du bara sluta upp med. Så här fungerar det i Sverige. Var tydlig, sträng och rättvis. Ja. Du, vi ska... För vi har ju ändå partier vi röstar på. Mm. Men i det stora hela så har vi just nu två block. Mm. Duckade du medvetet Miljöpartiet för att du visste att jag skulle såga dem nu? Ja, jävlar. Jag har ju glömt bort dem. Ja, det är lätt att göra. Ja, Nej, det är klart vi ska ta dem. Eh, kör Miljöpartiet. Ja, Miljöpartiet är det parti som har svårast att dölja sitt frakt för vanliga människor. Det är, det är en självutnämnd elit som vet precis vad som är rätt. Det, det, det visar, jag tycker det roligaste exemplet det är, det är när, det, när den gamla Partiledaren får frågan om hon tycker om de här stora, hemska bilarna som går på, <laughs> på diesel och, och är stora. Jag kommer inte ens ihåg, det kanske var en bensinbil. Mm. Men så visar de en bild på dem och hon tycker ska man förbjuda. Nästan som man borde spöa de som äger dem. Liksom, för att, Usch vad fult är det <laughs> de är. Men, men du har ju en sån i din familj. Så alltså, din kar har ju en sån. Det är min mans och han jobbar med väldigt tunga stenar. Väldigt tunga stenar. <laughs> och det betyder ju det hon säger. Det är ju att de reglerna som jag sätter upp, det är ju till för dem. Mm. De andra som inte förstår bättre. Jag som är eliten ska ju förstås få göra som, som jag vill. Och det är Miljöpartiet i sin essens. Ja. Att eh, se ner på vanliga folk, ställa, ställa till det för att de ska med, sitt, med sin intelligens rädda världen med sina lösningar. Och den världen ska det ju helst räddas genom att hela världen ska till Sverige och att eh, all den miljöpolitik, de stora frågorna som det på sätt och vis finns ganska genomtänkta lösningar till. De kan vi strunta i. Bara att vi liksom gör, vi ska bara göra det extrema här i Sverige. Vi ska, liksom, vi ska vara föredömet till alla. Sen att det inte betyder ett strunt i det stora hela, det spelar vi ingen roll. Bara att det syns på plakaten att det är vi som har gjort mest. Mm. Var placerar vi dem då? På skalan? Eftersom jag de hoppade ju... över dem. Det är någon bortträngningsmekanism. Jag visste ja, det också... att det var ett känsligt ämne så jag tog inte upp det. Näst Centerpartiet är ju det, det, partiet som står längst ifrån klassisk socialdemokrati. Ja. Det är ju ett, i mångt och mycket ett extremistparti utifrån deras syn på migrationen och de frågorna som de har drivit just när det kommer till, till migrationen. Det är ju ett... Ytterkantsparti, likt Centerpartiet. Bägge de två ska man ju hålla så långt ifrån regeringsmakten man bara kan. Jag skämtsamt kan man säga att det är ju de som man nästan bör hålla andan när man går förbi för att inte få i sig någon galenskap. Eh, nej, så, så rent politiskt så har de liksom, och det är också någonting de lyfter fram själva, de har ju liksom en egen liten skala. De är inte ens ett en mittenparti utan de står för sig själva och det gör de i sin kombination då av folkförakt och extremism när det kommer till just migrationen. Ja. De ska man inte samarbeta med. Ja, om vi går in på, på det med regeringsunderlag inför det här valet. För att nu, beroende på vilket parti du väljer så blir det ju... Du hamnar ju i något av de här två blocken. Skulle du hålla med om det? Eller... Finns det partier som inte innefattas i de här blocken? Till exempel Vänsterpartiet? Ja, Vänsterpartiet är ju absolut ett blockparti. De har ju stöttat socialdemokratin i regn och blåst, alltid. Men de tänker ju inte sitta tillsammans med Centern, säger de. Det är vad de säger. Eller snarare att Centern har ju sagt att de inte ska sitta med, med Vänstern. Och, um... Det är ju en huvudvärk för Magda, då Magda förstås vill ha ett regeringsunderlag med Centerpartiet, eller vill, ja det måste hon vilja för att det är det här hon har uttryckt. Centerpartiet, Miljöpartiet och Vänstern. Vänstern är ju, har ju nu sagt att vi, det är ett absolut krav att få sitta med i regeringen. Och där då insåg de att oops, nu sket det sig. Och då vänder de och bara satsar då på, på Centern och Miljöpartiet istället. Vilket är det mest tragiska? Det är ju de partierna som står allra längst bort ifrån klassisk socialdemokrati. Det betyder, och det här det svider att säga, som socialdemokrat så skär i kroppen. Att en, att en röst på mitt parti är ju en röst på Centerpartiet. Ska man mötas på riktigt, vilket du tvingas göra i en regeringsbildning. Så måste du sitta så vilka frågor kan vi enas om allihopa? Och vilken fråga är det som skär som, jag vill inte säga en röd tråd, men som ett rep igenom det hela? Var kan, vad är hjärtefrågan för Centern och Miljöpartiet? Migration. Migration. Har de inte lite när det gäller eh, energi? Än... Ja, när det kommer till energipolitiken också. Men om vi går tillbaka till den grundläggande ja. frågan som jag sa. Det vill säga, vad kan vi inte göra någonting åt i förlängningen? Ja. Vad är det som är den avgörande frågan för Sverige på lång sikt? För våra barn och våra barnbarn och hela väl, välfärdens skull? Ja, då är det migration. Det är den övergripande frågan som du sen... Den är såhär Point of no return. Går vi åt det här hållet. Det kommer inte. Alltså, du kan inte kasta ut folk och säga att nu är du bott här i 20 år, vi ångrar oss. Så gör man inte mot människor. Nej. Utan det här är liksom, det vi gör nu, det kommer, det kommer att vara. Där kommer man kunna mötas. Socialdemokraterna har ju visat med all tydlighet att de sa, vi sa, föregående val, att om vi vinner då blir det en restriktiv. Vi går tillbaka till en klassisk socialdemokratisk restriktiv migrationspolitik. Krafttag mot kriminaliteten och mot gängen. Morgan Johansson lovade ju till och med före valet att snart så, så finns det inte ett gäng kvar. Eh, det här kommer vi vinna. Och så tittar man på, på utfallet. Där man gjorde precis tvärtom. Istället för att minska, att, att göra en restriktiv migrationspolitik, den klassiska socialdemokratiska så fortsätter man att hålla vidöppet. Man fortsätter att skriva ut fler uppehållstillstånd än man någonsin har gjort. Vi har ett rekord i år. Aldrig tidigare på ett halvår har, har, vi, har vi gett ut fler uppehållstillstånd i Sverige. Det är ju realiteten. Det är så som det ser ut på riktigt. I, i det, i det, fortsätter vi så då, har vi, då kommer vi snitta att vi tar emot ett nytt Uppsala varje år med nya människor. I ett land som redan, redan är i en situation där välfärden krackelerar för att vi har gjort så för länge. Ja. Där skulle vi mötas. Det är den frågan som vi, skulle kunna, som vi kommer fortsätta att driva. Det gör, och det är så attans tragiskt. Att då går det ju inte, jag kan inte rösta på Centerpartiet. Jag kan inte rösta emot min e egen övertygelse. Som socialdemokrat, vad ska jag ta vägen? Ja, vad fan ska du ta vägen? Ja, det, det här, är, det här är, det är, så, det är så attans smärtsamt. Men, men jag kan inte... Jag har ingen, ingenstans att och, och direkt peka på att det här är, det här är ett, för mig bästa alternativet. Utan det jag måste göra, det är att säga Vem är bäst på att härma sossarna? Vem har lyckats bäst med att ta över Socialdemokraternas politik? Att föra en arbetarvänlig eh, politik. Alltså bra för den strävsamma, vanliga, lilla människan. Där vill jag vara. Och det är inte superenkelt. Men jag, det, som sagt om socialdemokratin vidhåller att de ska gå till val på att bilda regering med Miljöpartiet och Centerpartiet. alltså två extrempartier, alltså ytterkantspartier. Det går inte. Det blir, det, det blir inte sammanslagningen av det, av Centerns nyliberal, nyliberalism och Miljöpartiets folkförakt. Det blir inte socialdemokrati, utan det blir skräp. Så där har vi egentligen sammanfattat vad en röst på någon utav vänsterpartierna faller mm. ut i. Vänstern är ju fortfarande, de står ju fortfarande sig fritt, men de följer ju in i samma migrationsspår. Det vill säga en mm. röst på vänsterpartiet är en röst för fortsatt, inte fortsatt, ökad migration. Och det, det är ju, som jag gick igenom, det är ju en, det är en direkt arbetarfientlig, arbetare, eller vanlig, vanlig människa, för fientlig Fientliga. politik. Så det, det är utfallet av, av vänsterblocket, så som det ser ut just nu. Jag hoppas, jag höll på att säga, jag ber till Gud. Jag undviker att be till Gud om sådana saker. Men det ta, nästan tangerar att jag vill göra det. Att Mag Magda går ut nu och säger, nej men sorry, jag fattar, inte kan jag gå med, med Centerpartiet och Miljöpartiet. Så Kom igen Moderaterna, ja. vi står mycket, mycket närmare varandra. Vi kör. Vi är två, vi är regeringsdugliga och vi kan ta ansvar. Om det skulle vara så att vi, inte att vi inte får över 50%, ja då kollar vi bara, vilka som närmast nu då? Då kollar vi, KD, vi kollar, kollar Sverigedemokraterna, vi kollar Liberalerna. Vänsterpartiet i vissa frågor. Och så kör vi. Ja. På så sätt skulle vi få en stabil och verklighetsnärvarande regering. Vi skulle få den bästa regeringen på väldigt, väldigt länge. Mm. Det är min absoluta förhoppning. Men om det inte blir så, om man inte frånsäger sig samarbetet med Miljöpartiet och Centerpartiet. Ja, då, då går det inte att lägga en röst på Socialdemokratin. Nej. Eh, då vill jag höra en summering av högerblocket. En, en röst på någon utav de partierna som är Liberalerna och eh, högerut. Eh, ja, beroende på hur man planerar, placerar Sverigedemokraterna. Vad, eh, mm. vad innebär en röst på de partierna? Det, det är vissa saker som, som är där de är överens på ett väldigt tydligt sätt. Och jag tror att det är på sätt och vis bra. Tittar man på Kristdemokraterna, jag tycker det är märkligt att de ändå ligger så pass lågt som de gör i opinionsundersökningarna. För de har verkligen eh, visat sig som, som en eh, relativt sund politisk eh, kraft. Deras, vad ska man säga, det, det man nu krampaktigt försöker vända emot dem det är att hitta saker som säger, men vadå, ni vill emot abort? Och det spelar ingen roll hur många gånger Ebba förklarar att nej vi är inte emot abort. Läs våra partiprogram. Se, vad, se hur vi faktiskt agerar. Ja, vi likt många andra har knäppskallar i partiet. Vi har massa Livets ordar och, och människor som, som tycker att människan blir en människa så fort han får, arm, får liksom armar in i magen. Eh, och som inte, som inte vill tillåta abort. Men vi bryr oss inte om dem. Precis som alla andra, andra partier har stollar så har, har vi det också. Det är egentligen den enda frågan som man lyckas komma åt dem och, och, och skada dem. Och det är en fråga som, som inte är aktuell längre. De har varit tossiga på den frågan men de har skärpt till sig och har slutat vara det. De har samma förslag på abortlagstiftning som de övriga partierna. Sen så, så har de ju gått in just på de viktigaste frågorna som är tryggheten på gator och torg. Och där tror jag att den kombinationen, där är Moderaterna... Eh, Moderaterna, Kristdemokraterna, Folkpartiet och Sverigedemokraterna eniga om fokuset på att skapa trygghet på gator och torg. Det är jättebra. När vi kommer till migrationen. Ja, där kommer Kristdemokraterna, Moderaterna och Sverigedemokraterna. Där har de en, för att det är inte identisk, men väldigt lika politik. Där skulle man kunna göra, där är de, kommer kunna få till ett bra samarbete. Liberalerna är inte med på tåget när det kommer till, till migrationen. Där har man en, fortfarande en ganska... Ja, de där närmar de sig, inte, inte Centerpartistisk galenskap, men de är där de... de är, Johan är bra. Johan har förstått, men han måste anpassa sig till stollarna i, i partiet. Sen så kommer det ju till väldigt många olika problem som de kommer få om de nu ska hålla ihop allihopa. Där, där Folkpartiet säger ju att aldrig någonsin en Sverigedemokrat i, i regeringen, de ska inte få någonting att säga till om så inte. Det kan ju bli bökigt när det nu verkar bli, eller kan bli så att Sverigedemokraterna blir större än Moderaterna till och med. Nu gick ju först, och det här är ju också en oreda som är lite... lite Lite rolig men, men tråkig det är samtidigt. Där. Först så går, jag tror den ekon ek ekonomisk-politiska talesmannen i Sverigedemokraterna ut och säger att ja men absolut det här med a-kassan, det kan vi definitivt det kan vi förhandla om. Det är inte så viktigt. Sen går Jim ut och säger att nej men alltså sänker ni a-kassan, då går vi i opposition. Den a-kassefrågan kommer ju bli böcker för det är också en käpphäst för Moderaterna som har sagt den att ska, den ska sänkas. Många av de frågorna det kommer, ju, det kommer ju krocka när de sen ska... Liksom, men det är ju ganska långt ifrån den problematik som, som Magda har på den andra sidan. Det, det är ju en, en mer sammansatt politisk grupp. De har ju enklare att, att mötas där, på, på den sidan. Den så, är återställningsbar, om vi pratar om Point of no return på den ja, andra ja, sidan. Där, så. Där framförallt så om man nu vill... Och det här är väl nästan som en filosofisk frågeställning. så här, är du nöjd till hur det ser ut? Och de flesta säger såhär, ja, en del tycker att nej, men det, det är ganska bra, men det här skulle jag vilja förändra. Liksom. Ganska många skulle säga Nej men vi har nog aldrig varit i en mer utsatt situation som land någonsin. Alltså vi har, vi har rekord på rekord, men inte på positiva saker. Utan det är, nu pratar vi om skjutningar, vi pratar sprängningar och, och vi pratar liksom, gängkriminalitet. Och vi, vi är sämst i klassen på så otroligt... Så, Många, många sätt. Ja. Och så vill man förändra det. Om man då gör mer av det som har varit. Vi, vi lägger mer pengar på, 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 det, på, på de lösningarna som vi har haft tidigare. Hoppas man på ett annat utfall med samma insats. Det är inte, det är inte bra. Det är inte logiskt att göra det. det. En dålig idé blir inte bättre för att du lägger mer pengar på den. Det talar ju emot att eh, mitt parti tillsammans med stållepartierna på sidorna. Att de skulle kunna göra någonting åt de problemen som ligger närmast vanliga människor. Deras trygghet i vardagen. Och det skär återigen, att säga så. Det är faktiskt så att jag tror att det sundaste för socialdemokratin. Det är att göra nu det de borde gjort före mandatperioden. De behöver, vi. Socialdemokratin behöver komma tillbaka till vår egen kärna. Vi behöver tid till att laga oss själva. Att veta vad vi faktiskt vill med vår politik. Att återigen bli ett arbetarparti. Jag tror att det skulle vara bra för socialdemokratin som rörelse att få några år i opposition för att hela sig själva. Att gå bort ifrån den maktkorruption som har blivit. Det vill säga Makt korrumperar. Och när vi har hållit oss kvar vid makten för maktens skull, då har vi glömt bort vad som är det viktiga. Det vill säga insatser för den helt vanliga människan. Vi, politiken, vi ska tjäna folket. Det är det enda vi ska göra. Vi ska tjäna folket. Vi ska inte agera för att få behålla makten till oss själva. Och i varje läge, när vi har haft möjligheten, att välja mellan att agera på ett sätt som gynnar de redan besuttna, det vill säga ministerna partimakten, eller gynna de som har valt oss, så har vi valt att gynna ministererna, de som sitter med makten, för att få vara kvar. Om man ska våga vara riktigt självkritisk så är det alltså samma personer, i stort sett sen efter Göran Persson, som har suttit på ansvarsområde efter ansvarsområde där man har misslyckats så fullständigt kapitalt. Det är samma ministrar som hoppar mellan olika ansvarsområden och de lovar och de lovar. Och det har, det har på ett väldigt tydligt sätt mätbart med siffror blivit så pass mycket sämre. Magda hade en fantastisk chans och jag måste säga jag respekterar Magda som politisk Uh, som politiker och som människa. Hon, är, hon besitter i stort sett alla de kompetenser en stark politisk ledare, partiledare ska ha. Mm. Hon hade möjligheten att välja ett helt nytt lag. Det hon hade emot sig, det är att hon har ju själv varit delaktig. Högst delaktig. Hon har varit del av den regeringen som har misslyckats på de punkterna som hon nu vill ta tag i. Men hon hade möjligheten att säga att okej, okay, ja, det var, blev inget bra när jag satt som minister. Jag gjorde så gott jag kunde men det, det var, förutsättningarna var dåliga. Jag sätter nu en helt ny regering, jag tar in helt nya människor. Men hon väljer att ha kvar de, de, de som verkligen aktivt har varit med och misslyckats med Sverige. Mm. Det, var, det var så sorgsamt att se. Hon kunde valt nya men valde det gamla. Jag har en sista fråga som jag vill att vi ska stapla upp väldigt tydligt här nu Jag kommer säga ett parti och du säger vilka som kommer gynnas av att man lägger en röst på det partiet Är du med på det? Ja, det är inte, inte enkelt men jag försöker Okej, okay. vi börjar med Vänsterpartiet Vänsterpartiet, då gynnas du om du jobbar på Vänsterpartiet du gynnas om du fortfarande tror att du kan dra Socialdemokraterna till vänster och du gynnas av att du kan säga att du röstar på Vänsterpartiet när någon frågar varför du har en palestinasjal på dig. Nice. Ja. Eh, sen kastar vi runt lite. Vi tar Sverigedemokraterna. Sverigedemokraterna kommer gynnas av om du faktiskt vill få en mindre migration. Du kommer gynnas av eh, om de nu lyckas få till ett samarbete med Moderaterna eh, med satsningar mot eh, kriminaliteten. Du kommer också gynnas om du gillar att ha mycket stollar ute på landsbygden i ditt fullmäktige. <laughs> ja, eh, Miljöpartiet. <laughs> Miljöpartiet, då kommer du gynnas om du inte vill ha några kompisar. Eh, du kommer... Nej, du, så här. Alltså, röst, röstar du på Miljöpartiet på riktigt då är det något fel på dig. Det. Alltså det, de, de, de är ju inte bra för någonting någonstans. De slutade vara ett miljöparti för ganska länge sedan och blev ett extremistparti på migrationssidan. De har ingenting i, i riksdagen att göra. Röstar du på dem, då är du faktiskt lite dum i huvudet. Ja, ord och inga visor. Vi fortsätter med Kristdemokraterna. Kristdemokraterna, då gynnas du um, om du vill ha ordning och reda. För det är där, de är ett klassiskt konservativt ordning och reda-parti. Jag hade önskat att jag kunde säga att du, att du, att du gynnade som du var kristen, men det, den, den grejen har de släppt. Eh, men när det kommer till att eh, bevara både svensk kultur eh, och ja, ordning och reda-frågan, där är de ordning, starka. Är ja. Ja. Centerpartiet. Ja, där gynnas du om du, är, om du vill ha ett samhälle med en väldigt, väldigt liten stat. Knapp mark, mark alltså där, du vill ha, där du vill ha ett marknadssamhälle där du släpper marknadskrafterna fria. Där du vill ha en eller mindre fri invandring. Och där man inte längre bryr sig så mycket om de som bor på landsbygden utan, förutom att man just säger att man gör det. Det är också ett parti som man, som, som sagt var, då bör man ha vana vid att ha otur när man tänker när man röstar på dem. Liberalerna? Liberalerna, om du är lärare, så då, då ska du ju rösta på Folkpartiet eller Liberalerna. Det är ju lärarnas parti och det skulle jag säga att det är de fortfarande. Tror man och har en övertygelse om att skolan är bland det, det viktigaste vi har så är det fortfarande skolpartiet. Och jag tycker att de är värda att rösta på. Utifrån Johan, och jag hoppas att de hittar hem när det kommer till, till migrationsfrågan till exempel. De, jag tycker att de har ett existensberättigande trots allt. Socialdemokraterna? Socialdemokraterna... Och vad ont det gör. Tidigare så hade du gynnats om du var en vanlig människa, en, en arbetare. Vilka det gynnar nu, det är svårt. Och svara på, det är helt beroende på vilka man väljer att samarbeta på. Miljöpartister? Men, men samarbetar man med Centern och, och Miljöpartiet, ja då finns ingenting att finna i det samarbetet förutom vägs ände. Och då, då blir det som att rösta på Centern. Ja. Och det, det är inte bra. Då hoppar vi tillbaka till Centern. Och sen slutligen har vi Moderaterna. Moderaterna är... är ett, ett, är, du, är du företagare så är ju Moderaterna ditt parti. Du gynnas av Moderaternas politik. Det, är, det blir enklare att, att driva företag, både skattetekniskt och rent administrativt. Moderaterna är också ett bra parti när det kommer till, till ordning och reda-frågor. Alltså synen på hur polisväsendet ska fungera. Um, Likt Socialdemokraterna så är det ju ett regeringsdugligt parti. Alltså de är regeringsfäiga och de är vana vid att, vid att ta, ta ansvar. Så eh, om Gud vill och skorna håller och att eh, sossarna tar sig an att vilja samarbeta med Moderaterna så skulle det vara ett fantastiskt eh, samarbete för Sveriges skull. Eh, ja. Men, ja men Bra. Bra summerat. Tack så mycket. Det är hävligt bra. Men du, vi ska faktiskt fortsätta lite på min Patreon. Eh, där du ska få se in i framtiden och se ett eh, eventuellt utfall. Eller ett, ett faktiskt utfall. Mm. Och en eventuell regeringsbildning. Så det kommer vi fortsätta med på Patreon. Så vill ni in och lyssna där så finns det på eh, Patreon.com Tack snälla Janne för att jag fick komma och gagga lite goja med dig igen. Tack själv. Eh, så hörs vi igen nästa podd.